Hej och välkommen till Studiefrämjandets kurs i afrikansk dans. Är du sugen på att dansa afrikansk dans och du vet inte riktigt vad det innebär? Så tänkte vi visa dig här en liten snutt på vad den här gruppen har gjort den här terminen. Jag vill presentera det sista gången som vi har haft kursen idag och vi tänkte presentera lite gänget här. Vi har Nabi. Nabi är vår danslärare. Han kommer från Guinea, bor i Frankrike och har dansat sedan han var 9 år. Och danserna som han lär ut är västafrikanska danser. Det är 2 danser som man hinner med ungefär på en termin. 2 olika takter. Och det är någon av dessa som ni ska få se lite av idag. Sen har vi faktiskt livemusik och det är det som är lite speciellt med vår kurs. Vi har Andreas. Andreas sköter dundun. Det är vår bastrumma. Och sen har vi Papp. Papp är från Senegal och han spelar på djemben. Djemben är det instrumentet som spelar själva melodin. Och sen har vi våra goa tjejer från den här kursen som har varit så schyssta att ställa upp idag. Så vi kör!